Tack för det. Bra läst. Han visste att Morén skulle tappa bollen. Lewicki, vad synd. Han försöker vinkla ut den här till Simon Gustafsson som får den. Sen kommer Bärkroth och Bärkroth har skottläge men det är blåst. Frågan är för vad? Nej men, säger du. Ja, men man kan inte blåsa när förla bollen på det sättet. Nu var det bra eftersom vi brände ändå och får straff istället. Men det är ju fel domslut egentligen. Ja, Bärkroth sköt ju högt över. Det var ju drömläge. Och då har Sverige en gyllene möjlighet då att ta ledningen i den här matchen. Så här gick det till. En oaktsam Morén. Okej. Den har ju kvartat ut då. Ja, det är ju en ganska snäll straff. Får man väl lov att säga. Jo, även om jag tycker att det är straff. Men att han blåste innan fördelen var överspelad. Alltså, det är ett jätteläge Bärkroth. Ja, men nu har ju Ishak ett bra läge också. Och vi ska vara glada. Från 11 meter, svensk straffspark. 39:40 står klockan på när målvakten räddar! Alldeles för lös straff och Lukas Radetski från Brøndby räddar den svenska straffen. Ja, det är väl ingen bra straff. Inte ens Olof Lund eller Patrik Ekvall kan få en bra straff.